Hej, välkommen. Sista uppgiften för det här provet. Geometriprov vecka 3. Uppgift 3b för version 1 av provet är alltså A-nivåproblemet. Och vi har sen 3a-uppgiften så har vi haft den hemliga artefakten. Nu är det den superhemliga artefakten vi har. På den så är sidlängden, den ser likadan ut, men sidlängden på den här kvadraten är 14 och inte 15, så det kommer se lite annorlunda ut här. Och så ska vi räkna ut hur lång x är och vi ska svara i exakt form. Och vi kommer göra precis som vi gjorde innan, men vi får lite jobbigare tal. Så vi kommer säga att här har vi en triangel, här har vi en triangel och här har vi en triangel. De här är alla likformiga för att de delar vinklar med varandra. Vi kan markera dem direkt för det gjorde inte förra uppgiften. Så två streck på den, två streck på den, två streck på den. Och en viktig grej här är att de här är rätvinkliga. För det betyder att vi kan använda Pythagoras sats för att räkna ut lite sträckor här. Vi kan börja med, ska vi se, jag kommer namnge de här trianglarna precis som jag gjorde innan. A, B och C för den lilla, mellan och stora triangeln. Varför inte kalla den här lilla sträckan för A, den lilla sträckan för B och den lilla sträckan för C? Och precis som innan så har vi att x är lika med B plus C plus 14 nu. Innan så var det 15, men vi har alltså den sträckan här plus den sträckan där plus 14 som är den sträckan där. Kanske ska markera att C bara går fram dit. B bara går fram dit. När du ritar så här på ett prov så markera gärna vad dina variabler står för och sånt där. Eller gör det, för fanken, det är ju viktigt. Stryk det här gärna. Okej, då ska vi räkna lite grann. Pythagoras sats, så kan vi räkna ut A. Pythagoras sats ger 14 i kvadrat lika med 9 i kvadrat plus a i kvadrat. Och det leder till att vi gör faktiskt bara pil åt ena hållet. Att a är lika med roten ur 14 i kvadrat minus 9 i kvadrat. Det skulle man ju kunna slå. Låt mig göra det. För vi kommer använda den här siffran ganska ofta. Det här talet ganska ofta. 14 i kvadrat minus 81. 115. Undrar om det kan delas med någonting vettigt. Vi bryter ut en kvadrat. Förmodligen inte. Lika med roten ur 115. Eftersom vi ska svara exakt så är det bäst för oss att vi sparar det här som roten ur 115. Och inte försöker skriva om det som 10, någonting, någonting. Sådär. Okej. Då har vi Pythagoras sats som har gett oss där. Trevligt. Då vet vi längden på A. Och precis som innan så tänker jag då ta likformighet mellan de här tre trianglarna. Likformiga trianglar. Se vinklar. Kan vi också se. Jag har markerat vinklarna i teckningen här så att man kan se att de är likformiga. Och vi har lilla triangeln. A, som har då korta kateten är 9, hypotenusan är 14, långa kateten är roten ur 115. Så har vi den lite större triangeln, kan jag sätta ut den där, som heter B. Då har vi den långa kateten är 14. Hypotenusan struntar jag blankt i och den korta kateten däremot vill jag veta. Jupp, här uppe. Den är B. Och sen till slut har vi den stora triangeln. Där är den korta kateten lika med 14. Hypotenusan struntar jag i och den lilla kateten, den långa kateten är C. Då får vi fram följande att om vi jämför B och A här nu för att få fram vad sträckan B är, så vet vi att 14 delat med roten ur 15 är samma sak som B delat med 9.
ska vi se. 14 delat med roten ur 115 lika med b delat med 9. Och det här betyder då i sin tur att b är lika med 9 gånger 14. Ska man kunna ta i huvudet om man är matematiklärare, 131 kanske. Till och med roten ur 115. Låt mig kontrollslå det här på räknaren. 9 gånger 14, 126 blev det, ja. Bra att jag slog det på räknaren. Men en matematiklärare så ska man ju också kunna korrigera sig själv. 126. Om du hann före mig och tar det där i huvudet och märkte att jag gjorde fel så får du 2 bonuspoäng. Grattis. Och jag får en bonuspoäng för man får bonuspoäng när man har fel också. Och när vi jämför C, eller vi räknar ut C här så gör vi på samma sätt. Vi tar stora delar med lilla. Det ska vara lika med stora delar med lilla. Så här. Ska vi se. 14 delar med 9 är lika med C delat med roten 115. Så vi har 14 delat med 9 lika med C delat med roten ur 115. Förresten, vi skulle kunna skriva så här för att berätta vad vi gör för någonting. Vi säger att det här är triangel B delat med triangel A. Den likformigheten kollar vi på nu. Här kollar vi på triangel C delat med triangel A. Vad är det för skalfaktor mellan dem? Ja, kul, kul. I alla fall. 9 delat med 14 lika med C delat med roten 115. Det ger oss att C är lika med 14. Roten ur 115 delat med 9. Det kan vi inte göra så mycket bättre med. Ja. Och nu gör jag så här som jag gjorde i förra uppgiften också. Jag kallar det här för samband 1 här uppe. Samband 1 ger oss att x är lika med c plus b plus 14 lika med 14 roten ur 115 delat med 9 plus 126 delat med roten ur 115 plus 14. Och vill vi göra det här lite snyggare, och det vill vi nog, så skulle jag... Det här är ett helt okej svar förresten. Du kan svara så här och det är helt okej. Vill du få stilpoäng, och det kanske man vill, så kan du förlänga det här uttrycket med roten ur 115 i täljare och nämnare. Och då får vi vad då? Lika med 14 roten ur 115 delat med 9 plus 125 upp roten ur 115 delat med 115 plus 14. Och är man riktigt kaxig då så tar man och sätter det här på samma bråksträck. Gud vad jobbigt. Då blir vi nog tvungna att ta 9 gånger 115 för att ha minsta gemensam nämnare. Fast det här är ju banne inte rimligt. Men låt oss göra det ändå. Det här tycker jag nästan är bästa svaret man kan stanna vid. Det här. Men är man kaxig så går man vidare ett steg till här och får se vad det blir. 9 gånger 115, det tar jag inte i huvudet. Det är 1035 det. Okej, då har vi någonting här då. Dela med 1035. Och vad är det vi har gånger 1000, eller i täljaren här nu då? Vi har 14. Markera med annan färg. 14 gånger 115. 14 gånger 115 slår jag på min räknare. Det blir 1060. Okej. Och sen så har vi 9 gånger 125. 9 gånger 125. Det blir 134. 134 plus 1610 som är alltså 14 gånger 115. Det blir 1744. Jag kan inte låta det fortsätta med. 1744 gånger roten 115 plus då 14 gånger 1035. Det är löjligt. 1 4 4 9 0. Där satt den. Go mänskligheten.